Roland Jansson, Molkom, både äger, har följt upp Andre och Karl. Grattis! Tack ska du ha. Är det att stå vid sidan om? Ja, det kändes riktigt bra faktiskt. Han såg riktigt fin ut. Så att Dagfinn har gjort ställt i ordning bra tycker jag. Dagfinn tränar numera, vad kommer det sig? Ja, han tyckte då när han körde den här ett tag att han vet inte om att han är häst, sa han. Så att han behöver nog komma och lära sig det, för att han var nog väldigt bortskämd. Att, vems fel är det? Ja. Att hästen är bortskämd? Ja, du kan ju gissa. Han fick komma med andra hästar och bli häst så att säga. Ja, det blev så. Så att, nej, det ser bra ut. Grattis! Tack! Dagfinn Årum, välkommen hit om man vill. Annars går vi ut på banan. Det är så vi gör. Så får han berätta hur det här löste sig. För det var väl i alla fall lite småtrubbel för dem där framme in i första sväng. Hur kom du emellan? Ja, det blev lite klabb och bab där. Men han har väldigt, väldigt uppfört sig klockrent tyckte jag. Så han pallar för det, ingen problem. Jämför prestationen idag kontra starten innan. Ja, han var lika fin idag syns jag. Han var ju, gick ju mot väldigt tuffa hästar sist och körde ju bara på grund av att han skulle få lite rutine. Och det är ju det hästen har trubbel med. Han har ju uppfört sig lite fjantig samman med andra hästar. Han har liksom inte helt förstått vad det går ut på. Så vi har tränat nu ett litet period samman med andra hästar på bägge sidor hemma. Och sånt, så han var jättefin och Roland kom med hästen och hade kondition till att vara med i Harper Hannover. Så det hade inte med det att göra, men han har uppfört sig lite dåligt samman med andra och det syns det väl han har förbättrat sig på. Från sidan såg det ut som han kopplade greppet direkt. Sen såg han lite bekväm ut. Ja, han slog fram öra här när han kom först och hållt nästan på rumblet till. Men var därför jag körde för upplevsmärket så gick det skulle hända något. Så jag körde med lite säkerhetsmarginal där. Grattis! Tack!